Det här är Claes-Henrik. Han är ett rikt jävla as. Claes-Henrik tjänar pengar på att lura landstinget. Han köper ålderdomshem och andra inrättningar och sen sparkar han personalen och tjänar grova pengar. Våra pengar. Det här är Ilmar Repalö. Han vill stoppa Claes-Henrik genom att stoppa vinster i vår välfärd. Ilmar har varit kommunalpolitiker och kanske blev han blåst av Claes-Henrik på den tiden, som vet vad han talar om. Det här är Majken och hennes kollegor. De är barnmorskor och ska precis starta ett vårdbolag. I flera år har Majken föreslagit förändringar som hennes manliga chefer på landstinget inte riktigt förstått vitsen med. Det är jobbigt att ändra rutinen, i en välfungerande verksamhet, tycker cheferna, som alla trivs bra på jobbet, med riktigt hyggliga löner dessutom. När Majken räknar på Ilmars förslag inser hon att hon inte kan starta sitt bolag. De knastertorra revisorerna på PVC visar med enkla och glasklara uträkningar att Ilmars förslag och med ett så kallat vinsttak, i praktiken är det ett förbud mot att gå med vinst överhuvudtaget när det gäller tjänsteföretag som Majkens. Det mått som Ilma föreslår för att stoppa investerare som Claes-Henrik sätter istället stopp för Majkens typ av företag. En vinstbegränsning som gör det omöjligt att ens spara ihop till en buffert för ett tjänsteföretag som Majkens, enligt PwCs revisorer. Majken är helt förvirrad. Om Ilmar vill slåss mot fusk och girighet så gör man väl inte det genom att förbjuda företagandet? Enligt PWC revisorer är Ilmars mått helt irrelevant och inte ett sägande när det appliceras på tjänsteföretag av välfärdsbolagens typ. Och I statens egna företag kräver staten mycket hög avkastning. Cirka 30 procent är vanligt. Majken får inte ens spara ihop den nödvändiga buffert i det bolag hon tänkt starta. Och en buffert måste ju Majken ha då en ansvarsfull VD måste kunna betala lönet till sina anställda, även om intäkterna viker periodvis. Majken kan ju inte heller sparka sin personal, det är ju sånt som svin som Claes-Henrik gör, det är ju så de blir rika. Eller det sägs det i alla fall. Men svinet Claes-Henrik har själv egentligen aldrig stött på, fast hon liksom ändå känner till sorten. Faktiskt inte ens hört talas om, trots att Majken och flera av hennes kollegor har jobbat i privata vårdföretag. Och i de oberoende granskningar som gjorts har alltid de privata vårdföretagen varit minst lika bra eller bättre än de landstingsdrivna. Varför kommer hon själv att tänka på figurer som Claes-Henrik? Det är något lurt med det här, tänker Majken. Mm.